Du sitter på att vara här. Morgon. God morgon. Jag leker. Vad leker vi med? Den. Klockan. Här får du visa, kolla. Vi har varit den stora eller den lilla dockan. Chloe. Var är bovarna? Vi har varit den lilla dockan. Som tappar byxorna. Är den jag? Spring! Man kan laga mat nu, mamma. Kan du hjälpa mig med att ge hundarna mat från nappflaskan? Ja, så! Det är inte nappflaskan. Nej, det är på kontor. Där. Den är här, mamma. Kan jag få borsta? Så! Den är en boll. Vi ska hoppa. Hoppa. Är du taggad? Ja. Hoppas att Chaggy inte där. Är busig. Det där då. Ja. Vi gjorde väldigt bra flöt och Sofia. Fast det där drar vi undan sen. Nej. Chloe, kom här. Nu kommer hästarna. Rackartyget. Chloe, inte in i stallet nu. Hej, häst. Låga fina händer, Hailey. Ja. Kan du
du svänga över där redan så är du inte i vägen. Bra, smacka på honom. Trampa ner hälen. Och så rider du på bommarna. Jag vill ha den där sen hon har travat över. Kolla på bommarna redan nu, Hailey. Så du ser vart de är någonstans. Smacka på. Bra. Nu kommer Annie komma och galoppera över så du kan gå igenom här. Sväng du igenom här, Hailey. Då ja. Du vet, för han, det här för Shaggy. Brr, det här för Shaggy är ju väldigt nytt. Han har ju aldrig ridit ridlektion innan. Så att det här är så här mycket för han att tänka på. Så idag kanske det bara räcker att trava lite över den. Och kanske hoppa lite över det svartvita. Så är det bra liksom. Räcker för han. Det ser jättebra ut. Nej. Du får det om du vill. Men jag kan springa med dig i så fall. Vi kan lägga ner så vi får hoppa ett kryss i så fall. Men för han är det här. Han kikar väldigt så och tycker det här är lite så här, oj. Så ta det bara lugnt. Men går du ut på spåret igen om du vill. Ja. Nu. Galopp. Håll i det bara. Bra älskling. Så jättefint. Bra ni. Det kan bara äta mat. Har vi ätit mat? Mamma? Mm. Vad gjorde i skolan? Du måste filma mig alltså. Vad gör det? Titta här. Jag gick. Och så det var ju så himla golv i skolan. Så jag liksom bara... Oj. Jag halkade. Halkade du så? Ja. Vad har vi käkat nu då? Pizza. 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 Har du haft det bra idag? Det kändes det bra förut när du red? Ja. Oj, vad hände? Slog du dig? Kom. Inte bra. Vi kan ju också bara här. Ja. Nu då. Kan vi inte köpa en live? Du, Chloe. Du kan ta och hämta nagelsaxen. Mamma, jag ska göra en musikal i framtiden. Du är musical i. Kan du inte ha den i munnen? Kan du sjunga? Don't hurt. Kan du sjunga den? Jag ska göra duett. Bra. Snyggt. Mamma sa vitlåt. Har du köpt en lördagsdans nu då? Vad äter du för gott? En godis. Pizza. Vet ni vad tjejer? Nu tycker jag att vi säger tack och hej för idag. Tack och hej, hejdå. Chloe, kör du avslutet? Nej. Tacko. Glöm inte. Glöm inte. Tumma upp. Ja, okej då. Glöm inte tumma upp.
kommentera och prenumerera. Ses imorgon igen då. Hejdå. Hejdå Chloe. Ja. The great yellow sun.